Blir det boxningsmatch eller vad händer bre? Alla de där har tackat nej till boxning. Fråga Nia om hon ska säga nej. Nia sitter och streamar, eller streamar gör hon inte. Hon sitter inne i rummet och har TikTok live. Le Bandit sitter här nu. Nej, vi är back 40 000. Nej, jag visste att det skulle bli så här. Fy fan. Varför vill Rask mäta könsorgan med det? Han är ju den enda som har skickat två videos till mig också. Jag kan säga så här, jag är inte imponerad. Ja, Lisa, varför finns det kille som är riktigt jävla lycklig? Bara, Franco TV, Franco TV. Nu blir det ding ding när vi kommer spela Le Bandito. Le. TikTok live. Hello Fredriksson, how are you? Fredriksson, varför ska du inte med till Amsterdam imorgon? Då drar jag till Nia. Ni ska ingenstans. Tjänar Nia bra på TikTok, kan hon klara sig? Ja, hon tjänar ju lite pengar, men hon får ju lön varje vecka av mig. Hon får 20 000 i månaden. Alltså, och göra vad hon vill för. Sen står jag för resor och all mat och hyra och såna här grejer. Och mobil och... Amsterdam blir tadör på. Jag ska inte åka. Jag, som sagt, jag är farsa på heltid. Ja, hon lever bra. Hon har det riktigt bra. Ja, jag backar 40 lax på öppningen. 40 000 back redan, så vi måste ha en ding nu. Nej, det är inte bra alltså. Fy fan. Jag blir ställa in. Det är väl lika bra att du inte åker till Amsterdam. Du och Lugga kan bli död. Ja, för fan, det är riktigt farligt. Jag kan inte åka på sånt där stök nu, för fan. Jag har tungt bagage. Nej. Vi får väl se showbruden. Vi får se. Alltså jag kan inte säga varför hon är placerad här just nu. Jag kommer kanske göra det. Det beror på hur det utspelar sig och om folk inte vaktar tungan. För jag tar ingen mer skit. Skulle jag säga varför hon sitter här så skulle folk bara dra ner brallorna, kan jag säga. Varför inte lika rå som innan, hade grov humor förut? Nej, jag är ju fan gröst av alla. Ja, det är riktigt jävla sjukt, Madapasta. Det är tur. Ja, ah, det kommer vara farsan om vecka till. Sen tar myndigheterna dottern från dig. Josef, jag vill inte vara den som är den, men det är de som har placerat den. Oj. Oj. Det är så jävla gött. Jag kan säga det är på nu, ja. Har du fortfarande bra internet? Det hoppas jag. Idag käkar vi upp Narcos. Kanske. Vi kanske kan käka upp Narcos. Vänta, nu ringer farsan bara. Häng kvar lite. Vänta. Ja, tjena farsan. Ja. Ja. Ja, jag tror hon gör det. Så passa dig på vad du säger. För jag sitter och streamar nu farsan, så jag kan inte svara hur som helst. Ja. Men hur länge är du vaken, så kan jag ringa upp dig efter. Ja, men jag ringer upp sen. Ja, det är bra farsan. Hej. Du, jag kan säga så här då. Har du fortfarande bra internet? Jag hoppas jag verkligen. Vad har ni gjort? Oj, är det för högt ljud? Jag sänker lite. Det är inte meningen att ni ska få ont i öronen, gubbar. För fan, jag som har varit off ett par dagarna. Nej, men inte bara 30 min sen. Nej, men jag skrev här i faktiskt i chatten att jag skulle bli lite sen. För det har varit väldigt mycket. Chloe bor här på heltid just nu. Den jättemycket fight på internet. Jag kommer gå in på allting sen. Just nu så är det bara fokus på rätt saker. Det är därför det har varit så hårt. Fredrik har lagat ännu en förtalsvideo. Ja, jag vet. Men alltså, så här är det. Jag njuter bara. För varenda jävla video dessa herrar producerar är lika med ride on die. De får producera, det är inga problem. Låt grabbarna producera. Tjena. Jag försöker sprida lite goa vibbar, lite vloggar och reaktionsvideos nu på tuben. Samt att jag liksom vill leverera lite goa jävla casino-streams. Allvarligt talat. Anjo sa ju nyligen i det kväll att det är den nya Pontus Rasmus. Jag kan förstå så här att han är jätte avundsjuk på mig. Alltså, jag har allt som inte den mannen har. Alltså, kan man inte hålla reda på hur man ser ut, så förstår jag varför man måste sitta och göra förtalsvideos i en stol. Men jag behöver inte säga. Var du ute med Lugg och Fredriksson? Jag skulle faktiskt hängt med dit, men mamma och pappa kunde inte vara barnvakt. För de skulle till, vad heter det, min syster och vara där. Så att det funkar inte. Och sen, de är ute och de skulle på hockey och skit. Som sagt, jag har Chloe på heltid nu, så att det är slut på alla... Vad fan är det här? Ah, det här är det sämsta jag sett. Är det slut på festande och skit då? Det är bara full fokus här. Var ringde Rask med på dåligt nummer och frågade om jag ville spionera på? Ja, det kan jag tänka mig. 72 spänn. Alltså, allvarligt talat, jag kan säga att det är sista gången vi spelar den här slotten. Det kan vara riktigt jävla ärlig med. Det bästa att titta på det är att man kan känna i så är det jävla skönt. Tack som fan, jag uppskattar det. Tack som fan. Tjena Klippa. Jag var med i Split med Oscar och grabbarna, om du minns. Jag kan säga så här. Riktig kärlek då. Vilken jävla resa vi hade. Den var fruktansvärt bra, den resan. Och dyr med givetvis, men det är en skitsamma. Beware the dip. Fan vad snabb jag är då.
Jag är glad. Beware the deep. Nej, men det hade varit kul faktiskt att hänga med grabbarna. Men som sagt, sitter jag lite illa till nu. Kan inte stava till beware heller. Här. Så man får lägga fokus på det som är viktigt. Fokus på, för mig nu, är lillen. Att hon har det bra och har det tryggt. Så att allt annat latch får stå vid sidan om så länge. Press to gamble collect. Multiplier 25. Den tar vi ju. Jag gamblar ju inte den där. Det kan ni glömma. Nu är jag fan på det, Ryans. Riktigt kul att se det. Han griper efter Halmström för man inte har något annat att säga. Nej, jag vet, men så här är det samma sak hela tiden med de här grabbarna. De har ingenting att prata om längre. Det är samma jävla skit varje dag. Jag orkar inte slägga någon vikt i det där. Jag kör mitt egna race nu. Hur många bonusar? Vi har 10 bonusar och sen har vi 23 lax att spinna för. Hur känns det för Chloe på förskolan? Hon har inte börjat än. Hon kom in på förskolan i Vasastan här i Linköping. Jättefin förskola. Hon börjar 2 december. Som sagt, det är jättesvårt att få plats tidigare. Jag fick henne på 25 timmar i veckan. 5 timmar varje dag. Så hon ska gå mellan 10 och 15.00. Så, men det är bra. Ja, det är bara låtsas pengar nu. Tjena på dig, Isak. Men nu när vi har samlat lite folk här inne, det kommer komma en ny kod nu. Den här koden kommer gälla i 2 dagar nu. Jag kommer säga till när den kommer funka. Det är så här att det spelar ingen roll vilket belopp du sätter in. Sätter du in 1000 spänn så kommer du få 1000 spänn tillbaka. Men du kommer få free spins och bonus och allting. Så det kommer inte kosta någonting för dig att sätta in pengar. Alltså, det här är den bästa dealen som en jävla fucking casino-streamer kan ge. Och det har inte varit det lättaste att dela fram, men jag har lyckats göra det. Så att vi säger att du sätter in 250 spänn, skickar ett mail till mig med ditt användarnamn. Du kommer få 250 spänn tillbaka. Alltså, hur ska man säga? Det är Klippa som kan fixa det. Så det kommer bli riktigt bra, men jag säger till när det är dags. Jag säger till när det är dags. Mm. Åh, fy fan. Vad är det här för jävla pissbonus då? Hur många spins har man? Gånger 2, Björk gånger 5. Ja, multiply. Den här är riktigt jävla risig. Nej, men det, vad heter det? Finns Loka Citron just nu. Jag har ingen just nu. Och den där tävlingen som ligger, den kommer också bli avgjord. De håller på att räkna allting nu. De skulle säga att det skulle vara färdigt till nästa vecka någon. Det är de som drar i den tråden. Men när den nya koden funkar så kommer den gälla 2 dagar. Så det kommer alltså vara gratis att sätta in pengar med koden. Du kommer få tillbaka beloppet du sätter in. Ja, det kommer finnas ett tak. Men jag säger till när det är dags. Vad fan är det här? Jag har aldrig spelat det jävla spelet. Garanterat 28x-vinsten. Vilka jävla sjuka kamelfötter kan jag säga. Kommer du göra en film om varför Chloe och Stay på hel? Nej, inte göra en film. Alltså, som sagt, jag är inte som alla andra. Jag orkar inte liksom sitta och göra videos när man pratar om just sådana saker hela tiden. Jag kommer väl göra någon post på Instagram om jag är tvungen att gå ut och försvara mig mot någonting. Ja, det är inget roligt det. Nej, man kan absolut inte sätta in med kontanter. Du kan sätta in med ditt kort eller det. Men jag säger till när ni ska göra det. Det kommer vara jävligt bra. Jag ska spela in en fet jävla långfilm. Det kommer bli riktigt jävla bra det här. Vad är det? Vad fan är det här för spel? 24x. Händer ju inte ett skit. Jag tycker, hur många spinner? Ja, man spinner tills man... Jag tänkte säga, man spinner tills man inte spinner längre. Och det är ganska såklart. Vad är det för erbjudande du pratar om? Det kommer komma. Jag har fixat så här. Lyssna nu, Billy. Jag säger det igen. Vi säger så här att du gör en deposit, gör du. Med min kod. Du kommer få en kod. Den har inte börjat gälla än, för den kommer komma. Och sen så finns det ett spel till exempel. Vi säger Sugar Rush 1000. Sätter du in 250 spänn så får du 200 free spins på Sugar Rushen. Men sen skickar du ett mail till mig. Då kommer du få tillbaka alla pengar som du satt in. Så det kommer vara gratis att delta. Men det kommer bara finnas 20 platser. Så alla de 20 som sätter in pengar snabbast kommer få tillbaka sina pengar. Alltså, det kommer inte kosta någonting för de 20 första. Alltså, noll. Alltså, noll. Alltså, verkligen noll. Alltså, jag har inte hört det innan. Den är bra, den är riktigt bra. Vad har du investerat? Nej, jag har investerat... Sammanlagt är det 90 000 som ligger inne på kasinon. Tjena på det, business. Tror inte att jag fått några bonuspris. Gå in på ditt konto, Stålehammar, och kolla på bonusar. Och gå in på Sweet Bonanza och titta. Jag vet att det är många som har fått spins ännu. Finns det en maxgräns? Kan jag sätta in 20? Nej, det kan det. Det finns en maxgräns givetvis. Jag tror maxgränsen kommer vara 500 kronor. Men du kommer fortfarande ta del av erbjudandet, det vill säga 200 free spins. Så du kommer få tillbaka det. Men sen är det ju mycket du vill spela för. Men jag tror maxgränsen kommer vara 50 euro. Så jag kan... Ja, exakt, Loka Citron. Så kommer det vara.
Exakt så kommer det vara, Loka Citron. Mm-mm. Det här är 6000 ändå. 500 bara, jo men Rasken, allvarligt. Annars skulle folk sätta in 10 000 och få tillbaka 10 000. Det kommer ju finnas, det är fortfarande, vi sitter, jag vet det Fredriksson, jag har en dotter som ligger och sover då. Jag förstår att ni sitter på Strandgatan och har gott och dricker bärs och skit. Jag är faktiskt en hederlig kille nu som planerar en jävla massa roligt Pompeji nu. Nariuf. Fixa en och sätta in 100 like. Ja, lugnare nu för fan. Nej, det kan inte. Men det är riktigt bra. Vem fan är ute en torsdag? Ja, men de är ute. Jag skulle faktiskt följt med. Inte gå ut och dricka, men jag skulle varit med och ätit och sånt. Men jag kunde inte knipa en barnvakt då. Hallå på det jävla keso. Har du ett bra då, Fredriksson? Det blir inte jobbet för dig imorgon, eller? Du är nog hemma imorgon, va? Fan vad jag saknar ni, gubba. Hälsa grabbarna att jag saknar dem som fan. Att ni är jävligt fina, alltså. Tjenare, din jävla äckliga kanariefågel. Fan vad jag älskar dig. Fick ingen notis när du startade. Nej, det ska vi ta med fan fixa så att det blir notis. Jaha, står det Hammar, bra. Du är en av de som inte har fått dem alltså. Jag vet att det var en till som har skrivit mail om det. Men de flesta har faktiskt fått nu. Man får 25 spins i 10 dagar i sträck. Så jag kollar på det, står det Hammar. Varför går du in för en puss med burken? In med tungan. Okej, kolla här då. Mycket bra. Men hon skulle följt med Barracuda. Hon var medbjuden också. Så hoppet låg hos morsan och farsan. Men de hade annat planerat. Jag vet inte. De sa att de skulle till syrran. Men jag tror att de skulle. Det lade jag. Det. Fan, har du vänner Krippa? Ja, tyvärr. Jag har faktiskt några vänner. Jag har faktiskt fina vänner. Jävligt fina vänner. Och jag är jävligt tacksam över att jag har de vännerna jag har. För vi har gjort jävligt mycket kul tillsammans, kan jag säga. Nej, jag ska säga, jag håller på den hemligheten lite. Ja. Ja, jag vet. Men de vill ju bara tjäna deg. Man. Får du inte bonus på Narcos? Kapten Torsk, jag vet inte fan, vågar vi chansa på Narcos idag? Alltså, dina slott har ju inte varit de bästa hittills. Nej, men allvarligt talat, ni som sitter i chatten här nu. Vad tycker vi om bonusen som kommer att komma? Är det någonting som man tycker är bra? Då ska ni säga ja. Ja, Nora, du är absolut min vän. Du är min broder, för fan. Kör vi en Starlight Princess? Starlight Princess. Nej. Nej, jo, ska ni säga då. Det finns ingen bättre. Ja, så ska det låta, ja. Nu är det pisseprov varje vecka som gäller. Nej, det behöver inte vara. Det behöver inte göra något mer pisseprov. Det finns ingen bättre bonus än den som jag har nu. Det kommer inte kosta ens något att vara med, för fan. Det är det bästa som har hänt. Alltså, vet du vad som är så jävla gött? Alltså, alla mina hater, de har verkligen klättrat efter mig. Och jag dansar förbi dem som om det var det sista segertåget. Det här, vad fan är det här? Alltså, fan. Isak, för att jag har barn. Jag kunde inte hitta någon barnvakt. Ja, jag pissade faktiskt i lite mugg, gjorde jag. Med Kolme, han står bakom mig. Men framför mig står han i den här lite lucka. Vad är det här? Vart världens lagg? Mitt internet har lagt av. Jag hade också velat se den faktiskt. Men jag älskar verkligen att jag ligger så jävla långt före mina hatare nu. Både ekonomiskt har jag legat före dem 10 år i och för sig. Men på alla plan, det är så jävla gött. Ja, jag tycker, det tycker faktiskt farsan också. Han tror att han har varit och nallat lite av dampmedicinen hos frugan. Körde vi för igen. Tvinga mig inte ta upp det. Tvinga mig för helvete inte ta upp bredbandskollet. Jag förstår det konstigt. Jag vet, men nu Isak, nu brinner det i stugan. För kom ihåg nu, skulle allting som Anjo, Jocke, Rask och Julia och alla de här gått ut och sagt stämma, så skulle garanterat inte min dotter vara hos mig. Alltså, jag har smulat de här grabbarna. Yes! Det kommer bli så bra i framtiden. Det kommer bli så bra. Okej, ja. Så kör vi. Bredbands mig lurar ni fan inte, kan jag säga. Det är bra, kom igen, för helvete. Så här är det. Varenda jävla stream. Varenda jävla stream. Men det har blivit lite sämre. Vi når inte 900 längre. Kan vi nå 900 på uppladdningen? Ja, det gör vi. Vi når 900 på uppladdningen. Ja, men uppladdningen är bra i alla fall. Vi nådde 900. Det hade varit ingen bra vinst, 1000. Var lite glada nu, för fan. John Hunter Skarab nu, eller vad fan den heter.
Jonne Hunter. Själv sitter man på 7-10. Ja, den är inte rolig då. Vilken är det den här jäveln tror jag? Mega Waves. Vad fan är den någonstans då? Är det den här? Book of Tut. Respin. Jag tror det är den här. Den har tagit sig in. Den är fint på. Tragiskt är med Liam Payne. Ja, riktigt jävla otäckt. Den här var det inte jag hade på. Då fick en jävla Mega Waves hade jag. Jag hade någon jävla John Tut. John Mega Waves. Nej, jag har tappat bort den. Nej, det är inte sant alltså. John Hunter, den här jävla Tivoli-slotten. Rispin, är det den här? Skarabben, den här jäveln då? Den här kanske var. Nu gick jag in på samma grej igen säkert. Nej, jag gick in på samma slott igen va? Ja, det gjorde jag. Jag borde inte få sitta vid datorn just nu. Hur bra var den andra? Hallå, vart fan är den? Är det den här nu? Den här måste det vara. Rispin. Den här kan det vara. Vem fan är Raymond? Nej. Alltså, vart sitter den? Vart är den? Fan, nu blir fan panik. John Hunter. Vad heter den slotten? Book of Tut heter den ju. Fan. Jag kan inte läsa. Jag måste koncentrera mig här nu. Book of Tut. Var, hur stavas Book of... Här är han någonstans. Book of Tut. Alla är där han. Nu hittar jag. Sorry. Hörde att han knarkade med så han tog fel på balkongen. Ja, den är riktigt sjuk alltså. Här ligger den. Här ja. Nu ska vi ha en symbol här. Vad tror du om Mbappé? Nej, jag tror Mbappé är oskyldig om jag ska vara riktigt ärlig. Men jag förstår ju varför inte en enda fotbollsstjärna eller något annan lyxig människa eller någon annan känd människa vågar komma till Sverige igen. Ja, fy fan vad smartfett han är. Det är helt sinnessjukt. Och sen bidragstagarna sitter och skyddar i kommentarsfältet. Han är så snygg. Du, den här är bra. 4K. När får vi en full D och viting? Det ska vi försöka lösa. December är lång tid. Du är inte orolig att detta måste se rätt in i att börja förskola. Vad ska ske rättsligt? Jag kan säga så här att... rättsligt kommer det ske. Så jävla bra. Jag är så jävla glad. Sitter på sån jävla fin info nu så jag bara kan luta mig tillbaka. Men man skulle vilja göra lite andra grejer. Nej, jag tror faktiskt inte heller han behöver våldta någon. Jag tror bara att han gör så här. Sen är det färdigt. Spela lite Guns N' Roses om det finns. Den finns faktiskt. Så vad är det för jävla slottar alltså? Fy fan vad trötta jävla pissslottar. Vad är det för tre jävla pisskorn? Bilen hoppas det blir en lång kväll och har påse på väg. Du ska inte hålla på med en påse på en sån här dag. Det är för fan bara... Nu ska vi köra San Quentin 2. Här är han. Fan vad fint. Spela den lite. Den där var riktigt sjuk. Nej, pisseprov varje vecka, det gör hon inte alls. Hon är placerad hemma hos mig nu, så det är KO. Så du kan krypa tillbaka till Jocke och de andra loserserna. Hälsa från mig också att de behöver lägga på ett kol om de ska kunna vinna nu. För de kommer ha lite att prata om. När tiden är inne. Ding, ding. Ja, jag har inte varit med på det här. Det var inte jag som sa, det var faktiskt Anjo. Det ska bli så jävla gött, de får sitta och skylla på varandra. Jag håller bara tisdag och vänta på då. Det är för fan torsdag va? Han har ju skrivit showbrud, han hade inte klagat. Är det fan vad sjuka eller? Jag vill bara vara glad. Fan vad längtat tills att få smälla upp den där koden. Tänk dig alltså att man kommer få en jävla massa prispins helt gratis. Och få tillbaka sin valuta. Det är bara krippa som löser det. Bro, det ser ut som en Ninja Turtle. Kolla här då. Kolla nu. Teenage Mutant Ninja Turtle. Teenage Mutant Ninja Turtle. Kawakawabunga. Kawakawabunga. Du, den här är rätt bra va? Den här är decent. Ja, den där är decent. Ja, Mbappé, jag tror du menar mig. Jag är ledig imorgon. Ja, jag är ledig varje dag. Rasken, det kommer kod. Jag ser till när den nästa... Jag hoppas på att det finns i morgonkväll. Morgonkväll hoppas jag att vi kan köra den där. Så gäller den hela helgen. Kanske. Jag får se hur många platser de har. Det är de som bestämmer. Men det kommer att bli bra. Två dagar tror jag vi ska köra. Heller ett visst antal. Jag kommer tillbaka med mer info. Men det kommer att bli bra i alla fall. Fixa en kod så får släga företagskassan. Det är så jävla sjuk. Tjena på det, Kingets! Ja, jag kan säga så här. Jag skulle jag var ute och jogga så in i helvete förut. Jag fick sånt jävla bra flås.
Alltså jag har alltid undrat det. Fan vad tröttsamt det måste vara att bara köra cardio på gymmet. Alltså en del människor, jag ser dem på gymmet varje dag, de kör alltid bara kondition. Sommarblomma, var ska du? Ja, jag tror det skulle dra. Ska du hälsa på Lugo i Spanien då? Yes, det ska jag givetvis. Pisseprov varje vecka. Om inte du kniper käft nu så kommer du flyga med huvudet före, så får du hälsa dina favoriter. Ska du hjälpa till med skadeståndet förresten? Nej, det kan du inte. Du har inte sån plånbok. Ja, jag har slutat säga det. Jag har blivit utbildad. Fattar inte hur man ute sig förmånen 40 och trötta på livet. Konto för att hata. Jag vet det, cappuccino, men så här är det. De märker också, det är deaden. Det går inte att ta med längre. Vi har kommit ifrån det där. Alltså det är sandlådenivå. Ni ser ju så här, kolla här nu. Jag har inte varit live på några dagar. Inte lagt upp en enda dramavideo. Och de här människorna bara fortsätter att mata. Sen kommer jag med video. Haha, det är du som håller igång dramat. Det är KO hela tiden. Det är total KO. Det är så jävla skönt att folk ser. Vi ska köra en Shadow Raider sen. Ja, där kan jag tänka mig faktiskt att de har börjat igen. Det är klart att de lägger upp mina underbara streams. Ja, den är sjukt. Skapreflex. Lalalalalala. Fan vad skönt att höra. Saknar er tillsammans senast. Det var väl i Marbs. Nej, vi har träffats en gång i Linköping också. När var det? Slutet av augusti tror jag det var. Ni kan inte äta Chloes runda glasögon. Jag kan säga så här, jag ska ju leta igenom hela hennes rum efter dem först. Alltså allvarligt talat, vad fan är det för jävla vinster idag? Book of Shadows nu, någon av de här jävlarna måste ju för fan slå. Alltså jag orkar inte. Det är så jävla dåligt flås på kasinot ibland. Var det alla storvinster? Hur mår Pascal? Jag kan säga så här, han mår jävligt bra. Tjenare på det, L1464 in the fucking house. Vilken jävla liggen, välkommen in. Jag har saknat det, hoppas du trivs väldigt bra på streamen. Och vi kommer ha en fantastisk dag. Tjena på det, Miss Nis. Tjena på det, Miss Nis. Vad fick ni på fruktstunden idag? Ja, idag fick jag bara en skiva ärtor. Åh, så allvarligt. Åh, som i an. Jo, det här kan inte bli bra. Det blir inte ens någon retrigger på det. Vet du vad jag åt precis ifrån Volt som de kan vara lämna? Kyckling cashew med ris. Fy fan vad gött. Skiva här då. 960 rakt in. Ja, vi kan prova en stormfåge. Så vi behöver ju de här alltså. Vad fan. Det ser inte ljust ut. 1200. Det ser jag spy rakt ut alltså. Jag får så ont i magen. Tänk om jag hade haft den där flaskan där. Nej, den här vrider sig. Det vrider sig hårt. Vi måste köpa en till på den här. Apan, ja, Chloe sover med apan. Jag kan inte ta apan, för fan, då blir det ett jävla liv kan jag säga. Vi måste prova en liten till på den här. Vi provar en decent på 4 på den här. Kom igen och blås på, vi kan inte slicka. Den här måste slå. Krippa, mycket tjänar det på att lägga upp dina lives på tuben? Jag har inte en aning faktiskt, det är inte så. Det där beror liksom på hur många som tittar på videon och vad det är för slags kanal och avtal och sådana saker. Så jävla sjukt. Alltså allvarligt, är det en dålig bonus igen? Det är fan inte sant alltså. Det är fan inte sant. 996 spänn. Nej, de har tömt av kasinot, det är tömt. Var det till Värmland då? Fan vad gött. Nej, de har tömt av kasinot. Jävla råttor. Vad tusen. Åh gud vad mycket. Tjänar du mer än vdn för Toyota? Jag vet inte vad vdn på Toyota tjänar. Nej, jag tror det. Jag tror att han ligger på 120. Och där tjänar man ju mer. Beheaded. Jag tror faktiskt att han ligger på 120. Eller ligger han på mer? Det kanske är 120k efter. Jag för mig att det var någon som sa att han låg på det. Nej, för fan. Pirates finns inte. Den är totalt bannad kan jag säga. Tjänar du mer än Fredriksson? Det gör jag faktiskt, Fredriksson. Men oavsett vem som tjänar mest av dig och mig, broder, så är det kärlek. Så här är det. Står du vid baren och jag ser att du är på väg att ta en nota. Fram bara. Knäcka kortet. Och sen köra. Jag kan ju säga så här. Alltså, jag är ju skitglad för Fredriksson. Han är ju en av de som gjorde att jag har BankID och Swish. Jag är skittacksam för att han hjälpte mig. Jag och Pontus Rasmusson, vi plockade skruv idag gjorde vi faktiskt. Det var riktigt kul. Den här, inte diesel, men den här jäveln ska tvättas rent och bara kastas in.
som händer med den här då? Ge mig fler wild då för fan, jävla skumgummi. Här är inte en dålig en alltså. Jag spin... Är det bara döda spins? Nej. Turen är över. Det är bara lägga ner karriären. Varför blev jag bjuden på middag idag för? Ja, Fredriksson, för att du hade väl källan kan jag tänka, men de bjöd inte med dig för ingenting. Du sitter på något alla vill ha. Brorsan, är du nyduschad eller är du flötig? Jag är riktigt flötig kan jag säga. Jag ser ut som en chipmunk nu. Leverera lite wilds nu då för fan, vildar. Man kan ju tro att det är någon jävla pissig jävla elkastrull för helvete. Om 576 kommer du inte långt på, det kan jag vara riktigt ärlig med. Ja, den är så dålig så jag spyr. Fan vad dåligt. Får absolut nämns när du inte streamar medberoende. Jag med. Alltså du vet, när inte jag streamar så mår jag röv gånger 5 också. Ja, tack då. En hundring extra. Klarar verkligen Pontus åt? Ja, det är fan frågan.